Men först en resumé från miraklet i Turkiet. Det var två bröder som tog initiativet i Istanbul. Först laddade Patrik Andersson. Rüştü lämnade retur, men Albeck hade ingen chans att nå den. Sedan provade Daniel Andersson från distans, och då behövde Rüştü inte ens ingripa. Den befarade turkiska anstormningen uteblev på Ali Sami Yen-stadion. Turkarna, de var inte farligare än så här i den första halvleken. Turkarna imponerade heller inte bakåt. Patrik Andersson fick stå helt ren och nicka här. Andersson bildade mittlås med Kleber Sarenpää. Största hotet var Hakan Şükür. Stjärnan fick en chans, men då var han i obalans. Mycket kamp. Svenska mittfältet låg tätt på det turkiska. Olof Mellberg, ytterst nära att nå Henke Larsson här. Men det var mållöst i paus. Andra halvlek började med två chanser för Marcus Albeck. Först ett bra skott. Och sen blev det hyperfarligt framför Rüştü. På den efterföljande hörnan ställde turkarna om blixtsnabbt. När Arif tittade upp hade Patrik Andersson inte hunnit hem. Och Hakan Şükür kunde ostört nicka in 1-0. Şükür, den största stjärnan i Turkiet, han fick någon meter och det räckte. Nu spred sig en känsla av panik i det svenska laget. Både Albeck och Linderoth hade två smått desperata skottförsök. Jämmerové, nu var det deppigt värre. Svenskarna hade svårt att komma nära mål. Två minuter före full tid trodde vi att det var kört. Då slog Sveriges, Skottlands och hela Europas skyttekung till. Henrik Larsson. Och det kändes så skönt. Turkarna verkade inte tro att Albeck skulle ha en chans att få in inlägget. Kanske var det därför Henke fick vara så ensam. 1-1 kändes som en underbar, rättvis revansch för den turkiska straffen på Ullevi i oktober. Och det skulle komma mer. Turkarna gick och väntade på att domaren skulle blåsa av matchen. Då bestämde sig inhopparen Andreas Andersson för att ta Sverige till VM-slutspel. Lars-Åke Lagrell trodde knappt att det var sant. Seger 2-1 på stopptid i Istanbul. Och Sverige spelar VM-slutspel nästa juni. Ja, är det inte en skön skylt att beskåda? Sverige är alltså klart 5 poäng före Turkiet. Ointagligt. Det spelar ingen roll hur vi bär oss åt mot Azerbaijan på Råsunda i oktober. Sverige är alltså VM-klart. Och Robban, det här var ju något av det värsta jag sett. Men var det också den värsta vändningen vi upplevt i svensk fotbollshistoria? Ja, kan mycket väl ha varit det. Alltså man minns ju till exempel Sveriges vändning mot Rumänien i VM 94 där vi ligger under med 2-1 i förlängning har en man utvisad. Mm. Också den här klassiska matchen i Ungern 73 tror jag att det var, när Ralf Edström ville bli utbytt men hängde kvar och nickade in 3-3. Det hängde kvar, är det verkligen rätt beskrivet alltså? Ja, det kan man säga. Han fick ett inlägg från Ove Gran tror jag att det var. Men alltså, det är ju ingenting som slår fotboll när det är på det här viset. Man väntar. Och sen får vi inte bara 1-1 och är nästan garanterad VM-plats. Vi får 2-1 och vi är klara för VM. Ja, alltså hur i all sin dag kunde det nu ske då? Det var ju faktiskt 88 minuter spelat och vi låg under med 0-1. Jag skulle vilja säga inställningen, löpviljan och lagmoralen samt ganska bra coachning när Lars-Tommy går över från 4-4-2 till 3-4-3. Han byter in Anders Svensson, Andreas Andersson och Mattias Jonsson. Och både Anders Svensson och Andreas Andersson är ju i högsta grad inblandade i både 1-1 och 2-1. Mm. Och Tommy Söderberg och Lasse Lagerbäck blir de första förbundskaptenerna som kvalar Sverige till två mästerskap i rad. Ja, det är imponerande, men man ska också komma ihåg då, Peppe, att det är betydligt fler lag som går till slutspel nu än vad det var för en 10-20 år sedan. Mm. Så det har blivit lite lättare. Det ska inte frånta de prestationerna att ha vunnit i Istanbul. Nej, för det är sannolikt inte många som gör. Och det är första gången Sverige vinner på bortaplan mot Turkiet. Men de har på något sätt skapat en klubbkänsla. De har plockat bort några som de har tyckt varit besvärliga. Några av de äldre har fått kliva av. Och nu med facit i hand så måste man ju säga att de har gjort rätt. Mm. Vi kommer tillbaka, Robban. Vi ska nämligen nu direkt till Istanbul igen, till arenan där nere där vi kommer att möta idel glada nunor. Det talades om helvetas arenan inför matchen. Det blev ett ställe för en rysare.
Men just nu känns det som rena himmelriket. Ali Samien-stadion. Det blev en stor kväll för svensk fotboll till slut. Det som såg så hopplöst ut är så härligt just nu, eller hur? Och här visar de när man säger att ja, vi skulle åka till helvetet. Men här visar man att man jobbar tillsammans, man hanterar det. Det var vi som inte hade samma press som Turkiet. Rena himmelriket, va? Ja, nu, det är helt suveränt. Man, vi... Andreas, det där hade du inte väntat dig. Jo, det hade jag. Hade du planerat det här hela tiden? Ja, planera och planera kan man inte säga direkt. Men det var oerhört roligt i alla fall att komma in. Och... Först gör vi 1-1 och det känns det väldigt bra. Och sen ja, sätta det avgörande är underbart. Känns du historisk nu? Jag har faktiskt inte tänkt så mycket på, men vi är klara i alla fall. Jag kan tala om att du är det. Ja, det är det. Ja, vad skönt. Marcus, kändes det hopplöst ett tag? Nej, inte hopplöst, det tycker jag inte. Första halvlek tycker jag vi spelar bra och disciplinerat. Och sen är det klart det är tungt när de får tycker jag, en chans att göra ett mål. Och, men nej, jag kan inte tänka riktigt nu. Det, dina lägen det där, liksom. Dina lägen gick du och glömde det? Nej, det skiter vi nu. Vad fan, det spelar ingen roll. Du ska spela VM du? Ja, vi är VM nu. Är det det bästa som finns? Ja, det är klart. Det är det största man kan vara med om. Så underbart. Vi uträknade, tror alla utom vi. Så börjar vi spela. Helt otroligt. Helt otroligt. 1-1 och tänker man, Azerbaijan, nu ska vi köra. Och sen kommer gubben i lådan, Andreas Andersson, och lägger in den 2-1. Så underbart. Tack för mig.